Vinnaren är Lära Stockholm. Vi är en empatisk redaktion som anpassar texterna för lärarna. Man utgår ifrån vad kommunen tycker är viktigt, att eleverna lär mer. Och så är det någonting med vokalerna i texterna som är viktigt också. Vokalerna? Ja. Jag förstår. Vad är det bästa stället för ett O? I mitten. Mitten, ja. Ja, alltid. Alltid. Symmetri. Tjuffet O-et som gör det. Symmetri. Eller så är det man sjunger.